Ja, hur var jag som tonåring? Du var ett oerhört roligt och underbart barn. Jag var ju otroligt enkel som tonåring och har ju varit extremt självständig. Jag behövde inte liksom sno kläder i hennes garderob eller ja, vara ute och busa på nätterna och hon ringde och undrade vad jag var. Nej, men det var så. Jag älskar att du säger din egen dotter att hon var odräglig. Jag frågade om jag var det. Jag sa inte att du var det. Men om du... jag sa, nej, nu nej. Lägger du någonting på dig som inte finns. Det sa jag inte. Jag vet att du menade det. Ja. Det är jobbigt för Bianca att höra då att jag var den där perfekta tonåringen. Att jag och min mamma inte hade några konflikter. Så... ja, jag tror att det är jobbigt för henne. Men faktum är nej, att... du har varit jättegullig själv också. Men herregud, det har inte varit lätt med dig i tonåren. Absolut inte. Nej. Nej, men vi har ju haft otroligt mycket bråk i vår familj. Och ibland kan jag bara tycka att det är ganska orättvist av mamma att se på hela de åren som att jag var en... att de åren var på grund av att jag var en odräglig tonåring. För att det finns mycket mer att gå in på. Och därför så blir jag väldigt känslig när man pratar om liksom mitt beteende då. För absolut, jag var en jobbig unge. Men som egentligen bara ville liksom bli hörd och bli sedd typ. Det är ju faktiskt så att ditt liv med din mamma har ju varit så totalt olikt. Ditt liv med din mamma och pappa. Mm. Så att det går liksom inte att jämföra på så sätt. Mm. Nej, men jag tror att Bianca kan känna att jag lägger skulden på henne. Att det är hennes fel. Att det blev så rörigt som det blev. Men det är det ju inte. Utan det är ju vårt fel som föräldrar. Att det inte var någon smidig skilsmässa. Och att hon inte har fått den här trygga, harmoniska uppväxten hela tiden som jag fick. Men... jag är också otroligt tacksam att jag och Bianca har en sån himla stark relation och står i varandra jättenära. Och har egentligen alltid gjort. Vi har kunnat prata om allting, så att egentligen har jag och Bianca en starkare relation som mor och dotter än vad jag har med min mamma. Tack. Okej. Tack för den här resan. Det var jättemysigt. Jag hoppas hon känner att jag älskar henne, det vet jag att hon känner. Nej, men att hon känner att jag inte lägger någon skuld på henne, att det är hennes fel att det blev som det blev.